Tack så mycket, och jag vill också säga varmt, varmt välkomna till alla er och vad många ni är. Det är ju fantastiskt, och det betyder att det också är ett fantastiskt program som har dragit så stort intresse. Så jag vill börja med att tacka Cecilia och alla på EPU som har tagit fram det här otroligt spännande programmet. Innan det är riktigt, jag fick också en liten lista på ungefär vilka ni är. Det var 136 anmälda, och jag tror att det är i alla fall inte färre än 136 här inne. Och de anmälda så är det 39 som titulerar sig forskare, 28 adjunkter, 17 lektorer, 9 professorer, 4 doktorander. Och sen har vi 39 övriga som kan vara administrativ personal eller som har en annan kategori. Så det är en blandad grupp, men också här finns väl SLU:s samlade kompetens i utbildningsfrågor, inte minst, och forskning skulle jag tro. Jättekul. Innan det riktigt intressanta programmet börjar så har jag ombetts att tala lite om vad som är aktuellt inom utbildningarna på SLU ifrån ett kanske lite mer centralt perspektiv. Och jag tänkte försöka prata om vad jag ser som möjligheter, vad vi har för utmaningar, våra nya strategier. Ta upp några aktuella projekt som är på gång i höst och framåt. Och sedan om vi har tid, det beror, någon får hjälpa mig att hålla koll på tiden. Men om vi har tid så tänkte jag avsluta med att berätta också lite om hur våra utbildningar styrs. För att jag tänker mig att det kanske finns en del här som inte har varit med så länge att ni har full koll på det. Men det har legat sist i så fall. Hur många har varit anställda vid SLU kortare tid än 1,5 år? Upp med en hand. Det är 2, 4. En handfull ungefär. Jag tillhör den skaran. Så vad jag för UFO som kan komma in här och vara med och styra över våra utbildningar. Tänkte jag skulle berätta lite om min bakgrund. Jag kommer från Stockholms universitet, och där läste jag en kandidatutbildning på 1980-1983 där jag läste biologi och geovetenskap. Jag valde länge mellan jägmästarutbildningen eller biogeo. I slutändan så blev det biogeo. Och jag har försökt fundera på vad det var som gjorde att jag gjorde det valet. Och jag tror att det lite hade att göra med att biogeo lät lite bredare, lite mer modernt. Nu vet jag att våra utbildningar är minst lika breda och moderna. Och det är viktigt för oss att verkligen kunna förmedla det. Sen efter min kandidatutbildning så läste jag ett magisterår och specialiserade mig på tropisk markvård. Och så åkte jag ut och jobbade i Tanzania i 5 år med byskogsbruk och markvård i jordbruksområden. Så att jag har jobbat med våra ämnen fast i en annan miljö. Sen så jobbade jag på SIDA ett år och handlade om vårt miljöbestånd till Östafrika. Och därefter gick jag tillbaka till Stockholms universitet och påbörjade min forskarutbildning. Och då var fokus, jag hade en examen i naturgeografi och jag disputerade i naturgeografi. Och mitt ämne var naturliga klimatförändringar i södra Afrika. Och det sätt som jag undersökte det var att använda stalagmiter från grottor som bra klimatarkiv. Under tiden så jobbade jag också mycket ihop med kulturgeografer som studerade Afrikas sociala historia under de senaste 10 000 åren. Så vi jobbar mycket ihop och försökte förstå sociala och relationerna mellan klimatutveckling och samhällsutveckling. Jag har också undervisat under hela min tid på naturgeografen. Jag har undervisat inom geografi, klimat, geovetenskap, biologi, tropisk markvård med mera. Jag har tillsammans med företrädare för institutionen för ekonomisk historia och kulturgeografen utvecklat ett masterprogram som heter Globalization, Environment and Social Change. Och där hade vi då ett brett intag med studenter med
samhällsvetenskaplig bakgrund och naturvetenskaplig bakgrund. Och vi var noga med att ha stark ämnesfokus i de ämnen som vi var specialister på, som jag på klimatförändringar till exempel och Mats Widgren på samhällsfrågor. Och erfarenheten därifrån var ju att det var samhällsvetarna hade väldigt lätt att ta till sig naturvetenskaplig kunskap, men naturvetarna hade något svårare att ta till sig samhällsvetenskaplig kunskap. Och det var inte det jag trodde från början. Det tycker jag det var en intressant erfarenhet. Sen det här med pedagogik. En del tycker att varför ska man gå pedagogisk kurs? Det är bara någonting liksom man har i sig, och så är det säkert. En del föds som pedagoger och andra gör det inte. Och jag hör till dem som inte föds som pedagog. Men jag har också märkt att man kan lära sig med åren. Jag har sparat 2 stycken kursutvärderingar. En i början av min karriär där jag skulle utbilda grundskollärare i meteorologi. Och meteorologi är ett ganska komplext ämne. Och jag tänkte mycket hur jag skulle lägga upp det där. Och jag tänkte också att det här är ju lärare, de är experter på pedagogik. Så jag behöver inte fokusera så mycket på det, men jag ska ändå försöka förmedla det här svåra ämnet. Jag jobbade jättehårt, lade ner massor med tid innan. Och sen så fick jag då kursutvärderingen. Någonting i stil med. Jag tyckte synd om Holmgren. Hur mycket hon än försökte så gick ingenting fram. Sen kanske då 15 år senare eller något sånt, när vi hade det här nya masterprogrammet i Globalization, Environment and Social Change. Då såg utvärderingarna ut som, tack så mycket, du är min nya role model och liksom för att vi fick lära oss så mycket. Och så det hade ju hänt någonting. Och då hade jag också gått en hel del kurser och fått mycket stöd. Ja, det blev en lång inledning. Det här är ju våran relativt nya payoff som vi visar upp för omvärlden och för oss själva. Jag tycker det är en fantastiskt bra payoff som beskriver vad vi jobbar med här. Och sen har vi som ni, nu ska vi se, då ska vi ta den där va. Här händer ingenting. Ska jag sätta på den där kanske? Så ja. Vår verksamhetsidé försöker ju då konkretisera vad som står på första bilden. Och det här tror jag att vi alla känner oss ganska väl hemma i, även om man alltid kan diskutera vad som ska få plats i några få meningar. SLU utvecklar kunskapen om de biologiska naturresurserna och människans förvaltning och hållbara nyttjande av dessa genom utbildning, forskning, miljöanalys och samverkan. Men det här kanske inte är lika begriplig text för de som inte känner oss så väl. Så man behöver jobba vidare med hur vi beskriver oss för att bli mer kända. Vår vision är att SLU är ett universitet i världsklass inom livs- och miljövetenskaperna. Vi måste ju vara i världsklass för att vara attraktiva för forskare och studenter och lärare att söka sig hit. Och vi måste ju vara i världsklass som universitet som helhet för att vi ska kunna verkligen göra ett bidrag till en bättre värld. Och det här har ju vår rektor skrivit om just i sin blogg. Så att jag kan varmt rekommendera att ni går in och läser den. Det här är jätteviktigt, det vi håller på med. Balansera mellan miljömål och produktionsmål. Hitta de bästa vägarna framåt. Och det borde engagera många, många fler unga människor. Kommunikationsavdelningen jobbar vidare nu med att utveckla vår payoff eller vårt varumärkeslöfte med korta texter och bilder som ska vara mer begripliga för omgivningen. Det här är ett pågående arbete. Det kanske inte kommer se ut exakt så här. Men vi är nära en gemensam bild av hur vi ska beskriva oss för omvärlden. Utmanande vetenskap löser riktiga problem för en levande värld. Det här tror vi kan
locka och få de som inte känner oss att bli nyfikna på vad vi gör här. Det kommer sen komma mera kött på benen i fortsatta varumärkesarbetet som pågår just nu med hög intensitet. Och jag tänker också, vi har varit på ett internat 2 dagar, nu måndags och tisdags. Och då hade vi med oss Sluss nya ordförande och Sluss tidigare ordförande, som Isabella, som berättade att om man tittar i ungdomsbarometern, vilka studenter är det som söker sig hit? Det är inte de som där det en hög lön är viktig. Det är inte de som nödvändigtvis vill ha en chefsposition, utan det är de som vill rädda världen. Och då tror jag också att de här varumärkeslöftena kan visa, kan spinna vidare på det. Ett sånt här budskap bör kunna passa. När jag började då så försökte jag formulera för mig, och det delar jag med många av er, alla av er tror jag. Vad vill vi med våra utbildade? Jo, när de är färdiga så ska de ha djupa ämnesmässiga kunskaper och relevanta praktiska färdigheter. De ska behärska kritiskt tänkande, kunna kommunicera i tal och skrift och kunna föra dialog med respekt för olika uppfattningar. Ha förmåga att förstå och hantera komplexa frågor och målkonflikter. För det är det som vi har att hantera, och det är det som man behöver hantera för att vi ska hitta de bästa vägarna framåt. Ska vi ha kor eller inte? Vad är bra för den biologiska mångfalden? Vad är bra för matproduktion? Ekologiskt jordbruk eller mer traditionellt eller så kallat konventionellt jordbruk? Det finns för- och nackdelar. Det finns konfliktområden i mycket av det vi jobbar med. Och det är också precis det som vi behöver finnas för att lösa, hitta de bästa lösningarna. Och det är inget... De här konflikterna, vi behöver göra om dem till från pajkastning till att våga härbärgera de olika åsikterna och integrera det i vår utbildning och forskning och föra bra dialoger för att faktiskt skärpa argumenten och hitta fram till de bästa lösningarna. Det är ju det här jag är stolt över att vi håller på med här. Det är därför jag ville komma hit. Och det behövs ju för att vi ska kunna gå i bräschen för framtidens hållbara nyttjande av djur och naturresurser i såväl svenskt som globalt perspektiv. Och vi ska kunna bidra till att utveckla branschen mot bra produktionssystem som kan producera mer mat till en växande befolkning inom ramen för planetens gränser. Det här knyter ju väldigt väl an till FN:s 17 globala hållbarhetsmål, och vi har identifierat att åtminstone 12 av de 17 är precis i fokus för det vi gör här på SLU. Och det har vi också fått bekräftat externt i och med att det vi gör kring i de här frågorna har uppmärksammats på olika håll. Inte minst nu senast UKÄ har utvärderat hur universitetet jobbar med hållbarhetsperspektivet, hållbar utveckling. Och vi har nu fått en första text på delning för att kommentera om vi ser några felaktigheter eller så. Och jag har läst den, och det är rakt igenom positiva omdömen för SLUs arbete med hållbar utveckling. Jag är inte förvånad, men det är ändå väldigt roligt, och det är bra att kunna visa sånt. Om vi går och tittar lite på hur ser vårt utbildningsutbud är. Så har vi har ju väldigt starkt fokus på våra yrkesexamensprogram, och det finns både långa och korta varianter. Och så har vi också en del kandidatprogram. Ni känner säkert till att vi har lite svårt med söktrycket på en del av våra program. Det är inte så att det är svårt på alla håll, utan vi har ju väldigt, väldigt högt söktryck till veterinärutbildning och utbildningen kring djursjukskötare och hippologer. Framförallt djursjukskötare och veterinärer i nuläget, och som jag ser hur det ser ut inför hösten. Vi har också väldigt högt söktryck till lantmästare,
landskapsarkitektprogrammen, landskapsingenjörsprogrammen, skogsmästare hyfsat och bra söktryck till trädgårdsingenjörsprogrammen, både inriktning design och odling, så som det ser ut nu i andra antagningsomgången där vi är just idag. De här programmen har fyllt sina program och har reserver. De övriga programmen, nu säger jag ingenting om civilingenjörer, för det gör vi ihop med Uppsala universitet. Jag har inte koll på läget där, men de brukar ju alltid vara välsökta. Men de utbildningar där vi har svårt att fylla våra program, det är ju agronom, jägmästare och hortonomutbildningarna. Och det kan inte ha att göra med att det inte finns en arbetsmarknad. För den marknaden finns. Det får jag hela tiden höra ifrån branschen. Utan det finns, vi har ett arbete att göra här för att fylla och utöka studentvolymen på de här programmen. Och det ligger nu, står högt på agendan från näringsdepartementet, vårt departement, universitetsstyrelsen, rektorsrådet, ledningsrådet, utbildningsnämnden och ut och i programnämnderna. Så att det ska väl vara 17 om vi inte klarar av att lösa det här bekymret. Utmaningen är ju att hitta de rätta nycklarna som vi behöver. De dörrar vi behöver skruva upp, och det är förmodligen en kombination av olika saker. Vi behöver, och nu är det, kommer det ske en större satsning från kommunikationsavdelningen på marknadsföring och studentrekrytering. Jag tror också vi behöver titta på namnfrågan, som är en känslig fråga. Men om ni ser de program som går väldigt bra, de har namn som är begripliga för unga människor idag. Vi behöver ändå fundera på det. Vi kan fundera på om det skulle vara bättre att ha mera som nu då konventionellt 3+2 upplägg på våra utbildningar, kandidat, masterprogram. Vi kan fundera på behörighetskrav. Vi kan fundera på hur vi lägger upp hur våra utbildningar ser ut. Det finns mycket att göra, och det här är ett jätteviktigt arbete där alla behövs för att kunna lösa. Det är ju också så att det finns externa faktorer förstås som vi inte styr över. Det är en sällsynt god arbetsmarknad just nu, och vi har väldigt små studentkullar. Men ja, det är inte den enda anledningen. Det var de på grundnivå. Sen har vi ett stort antal masterprogram, ett fåtal fristående kurser och ett antal basårs utbildningar. Masterprogrammen går i princip, fyller vi i princip bättre än kandidatprogrammen i nuläget. Ni får gärna bryta in med frågor. Jag kan liksom, om det är någonting, annars så tar vi det på slutet. Om man tittar på hur våra studenter fördelar sig på programtyper, så ser ni att det är framförallt de långa yrkesprogrammen som tar de flesta studenter. Det är vår starka sida. 53%. Sen har vi de korta yrkesprogrammen som nästa stora kluster. 21%. Och i övrigt har vi då master och kandidat och fristående kurser. Lite statistik. SLU har bra utbildning ur många aspekter. Våra studenter som kommer hit, och de flesta kommer då på förstahandsval. Det vill säga, de är väldigt motiverade när de börjar här. De har en väldigt hög kvarvaro i jämförelse då med andra universitet i Sverige. Vi har en hög andel disputerade lärare. Och i den senaste studentbarometern som kom ut förra året, så framgick att SLU-studenterna hörde till de studenter som var de mest nöjda med sin utbildning. Bland annat överlag, men också det man särskilt lyfte fram var tillgängligheten och stödet ifrån lärare. Det får ni suga i er. Diskussionsklimatet, studentinflytandet och studentsamarbetet och den forskningsanknutna undervisningen. Nu såg jag idag
en annan sån här undersökning, den som heter Företagsbarometern. Och i den har man haft ut en enkät till 22 000 studenter i Sverige på frågor om karriärmål och preferenser när det kommer till framtida drömarbetsgivare. Men de betygsatte även sitt universitet eller högskola. Och i Sverige så har vi runt 40 universitet och högskolor större. Och i det som kom fram i den här första annonsen eller idag, där hamnar då Sveriges lantbruksuniversitet på plats nummer 6 av de som är mest nöjda studenter, där det finns stor fokus på anställningsbarhet. Så det är också väldigt kul. Där låg vi ligger efter då Handelshögskolan, Chalmers, Lund och Linköping, KTH, och sen kommer SLU före det andra universitetet i Uppsala. Men som ni vet så finns det då också en hel del att ta tag i. Studentvolymen, det här är från 2015. Där har vi en pinsam sista plats. Nu ska vi jobba med. Kurser med jämn könsfördelning. Om man tittar på SLU generellt, då har vi en jämn könsfördelning. Men om man tittar på olika program så vet ni att det finns de som är väldigt kvinnodominerade och de som är väldigt mansdominerade. Så där finns också ett arbete. Studentrekrytering handlar inte bara om att få upp volymen utan också få en bredare och mer representativ sammansättning av våra studentpopulation. Social bakgrund. Här har vi då ett högt tal och det betyder att det är en hög andel av studenter som har högutbildade föräldrar. Och där visar ju också att vi har en väldigt homogen studentpopulation som inte speglar Sveriges befolkning. Samma sak på utländsk bakgrund, har vi en tråkig sista plats. Alltså väldigt liten andel studenter med utländsk bakgrund. Och då handlar det alltså om nya svenskar, inte masterstudenter som söker. För där har vi många internationella masterstudenter. Men alltså de som bor har flyttat in i Sverige under sen tid. Så det här finns ju med när SLU har arbetat fram sin strategi för 2017-2020. Och vi har ju ett antal fokusområden. Ett fokusområde handlar om studenter och utbildning. Och där vi har ett övergripande strategiskt mål. Att vi är ett attraktivt lärosäte och har utbildningar med hög kvalitet och samhällsrelevans. Och så har vi lite mer konkreta då, kvantitativa delmål kan man säga, i alla fall det första. Konkurrensen och studieplatser har ökat på alla nivåer och studenterna avspeglar hela samhällets bredd. Utbildningen kännetecknas av pedagogisk kvalitet och utvecklande lärmiljöer. Och alla utbildningsprogram har forskningsanknytning och koppling till samhällets behov, både nationellt och globalt. Om vi tittar vidare på SLU:s strategi så lyfter man fram 4 stycken universitetsgemensamma forskningsområden. Inte att de här är viktigare än andra forskningsområden, men att det här är aktuella forskningsområden som vi behöver beforska mer. Och det då handlar om biobaserade material, hållbar och säker livsmedelsförsörjning, ekonomi samt betydelsen av naturupplevelser och sällskapsdjur för människans hälsa och välbefinnande. Och det här vill ju vi ska också spegla vad vi jobbar med inom våra utbildningar. Vi behöver en stark koppling mellan utbildningssatsningar och forskningssatsningar. Vi har ju nyskapat 4 framtidsplattformar. Det här är plattformar som ska vara intellektuella infrastrukturer för tvärvetenskap, för diskussion, för kommunikation, för samtal kring målkonflikter till exempel. Framtidens mat, framtidens skogar, framtidens städer, framtidens djur och hälsa. Och det som är också inskrivet nu i instruktionerna för de här plattformarna är att de ska också vara till för våra studenter.
Vad är viktiga prioriteringar för att vi ska kunna nå våra mål och ambitioner? Vi får aldrig glömma bort kvalitetsfrågor. Det är ju det absolut viktigaste. Men det räcker ju inte med att ha kvalitet. Vi måste ju också kunna marknadsföra unga människor att förstå att det är det handlar om här på SLU. Vi har sagt att vi vill utveckla, värna vårt befintliga utbud, våra yrkesprogram. Det betyder inte att de behöver se ut precis som de gör. Men vi ser att det är någonting som är speciellt, kanske unikt i många fall för oss. Och någonting som också är efterfrågat av samhället och forskarvärlden. Vi säger samtidigt att vi behöver synliggöra det som redan är möjligt. Att studenter kan välja flexibelt mellan olika program och skapa sina egna studievägar. Vi har i nuläget haft projekt som har tagit fram förslag på två nya tvärvetenskapliga program. Det ena om ett hållbara livsmedelssystemet, och det handlar om hela kedjan från produktion till konsumenten och avfall som ska vara så lite som möjligt. Och det andra är hållbar växtproduktion, och basen för det bygger på att här finns det väldigt stark forskningskompetens inom hela SLU. De här programmen kommer att vara fakultetsövergripande, ortsövergripande, och det bygger på att vi också blir bäst på digitala lärplattformar. Och de ska starta om ett år, och det här året ska användas mycket till att faktiskt se till att vi har bra digitala lärmiljöer. Ett annat viktigt fokus är ju att vi är ju frågor kring internationalisering. Och det handlar inte bara om att våra studenter ska åka ut och studera någon annanstans, eller att våra lärare ska åka och förkovra sig någon annanstans, eller att vi ska ta emot studenter och lärare utifrån. Det är väldigt viktiga delar. Men det är också viktigt att ha ett internationellt perspektiv inom våra utbildningar. Från regeringshåll är man mest intresserad av vad vi gör för att utveckla de svenska gröna näringarna. Men vi har ju ska ju självklart ha ett bredare fokus om vi ska leva upp till vårt varumärke. Och vi har ett antal nätverk som fungerar väldigt bra i de här sammanhangen. Som heter Nova, som stöder mycket kursutveckling, gemensamma kurser på forskarutbildningsnivå. ELS, som är mer grundutbildningsfokus. Vi har nu sedan ett år, kanske inte ens ett år, i Ylva här. Vi har en ny vicerektor med särskilt ansvar för internationella relationer. Som ska bli ett jätteviktigt stöd för oss att fortsätta utveckla det. Ni är nog många som redan vet att vi håller på att sjösätta ett nytt kvalitetssäkringssystem. Det är ju ett resultat av UKÄs förändrade syn på hur vi ska jobba med utvärderingar av universiteten. Där man lägger mer tonvikt på att universiteten själva har bra kvalitetssäkringssystem. Så att när UKÄ kommer ut och frågar, har ni bra kvalitet, så då kommer de och frågar mig, och då säger jag ja. Och då räcker inte det med att jag säger ja, utan då måste jag förklara hur vet jag det. Och det här har då varit en projektgrupp som har nu arbetat fram en modell som följer nationella och internationella krav. Och om vi nu lyckas genomföra det här och hantera det på ett smart och klokt och bra sätt, så blir ju det ett jättebra verktyg för oss själva att förstå vad menar vi med kvalitet. Och det blir ett bra sätt, tänker jag, att istället för att behöva vara en allmän kontrollinstans och kolla hur går det här och där, så fångar man upp i dialog, fångar man upp var det inte fungerar, så vi inte fattar beslut
generella beslut när det kanske är någonting som behöver en specifik lösning någonstans. Den här processen ska liksom avslutas i en dialog mellan UN, det står då för utbildningsnämnden, och det blir i praktiken jag som är ordförande i UN, och nästa nivå i utbildningshierarkin, eller vad jag nu ska säga. Programnämndsordförande, och det, där finns också nu programstudierektorer. Vi ska ha de här kvalitetsdialogerna. En pilotomgång i höst startade. Men den här dialogen kommer ju inte funka om det inte har involverat innan lärare, studenter med mera. Alla de som kan någonting på riktigt. Och systemet struktureras enligt ett system som stödjer utbildningsprocessens olika faser. Från studentrekrytering, över antagning, genomförande av studier, examen, alumn. Och genom hela löplig studie- och karriärvägledning. Hur fungerar det? Och sedan har vi också då en tematisk struktur. Man tittar på de olika aspekterna. Som rekrytering, studie- och lärmiljö, pedagogisk utveckling. Och något som jag tycker är jätteviktigt förstås, och på något vis är kärnan. Utbildningens utformning, innehåll och resultat. Administration, övergång till arbetsliv och karriär. Det kan kännas jättetungt, men jag ser att det har möjligheter för oss att verkligen kunna jobba med kvalitet på ett mer systematiskt sätt. Något annat som ligger framför oss, eller som vi redan också jobbar med, det är jämställdhet, jämställdhetsintegrering. Hur ska vi säkra att vi integrerar jämställdhetsperspektivet i hela vår verksamhet? Det här är ett uppdrag, ett regeringsdirektiv, och där vi alla lärosäten skulle ha en plan för hur man ska sätta igång det hela. I maj tror jag det var. Ja, vi hade ett rektorsbeslut den 9 maj. Så det här inriktningsdokumentet kan ni hitta på nätet. Och i första läge så har då SLU prioriterat två fokusområden. Karriärvägar och utbildning. Och på utbildningen så är det då uppsatt ett antal mål. Studenter vid SLU har jämställda villkor. Och har kunskap och verktyg som krävs för att främja jämställdhet i studiemiljön, i arbetslivet och i samhället. Studentrekryteringens arbete med breddad rekrytering skapar goda förutsättningar för att förändra könsbundna studieval till SLUs utbildningar. Det här är ju en jätteutmaning, för det är inte bara vi som råder äger den frågan, utan det är så mycket vad som händer med barnen och de yngre eleverna tidigare och hela vår kultur. Men vi kan ändå göra vårt bidrag till det hela. Utbildningen ger kunskaper om genus och jämställdhet, och undervisningens genomförande problematiseras ur ett jämställdhetsperspektiv. Undervisande personal har goda förutsättningar att integrera kunskap om genus i kunskapsstoff och i genomförande. Och det här är ju jätteviktigt, men det är också förstås väldigt, väldigt svårt. Det var någon som sa att världen rör sig fort i de här områdena, men akademin rör sig långsamt. Vi har fjärmat oss från de här frågorna. Så att nu får vi försöka spana på. Och det finns en hemsida, genus.se, som ligger under det nationella sekretariatet för genus- och jämställdhetsstudier, tror jag att de heter, Göteborgs universitet. Men där man kan få mycket tips och råd. Så den kan ni gå in och titta på. De aktiviteter som lyfts fram nu i första vändan. Här har varit ett försök att inte sätta så höga ambitioner så att vi inte klarar av det. Men det handlar väldigt mycket om kartläggning av nuläget. Det ska göras en översyn och utveckling av ett genus- och jämställdhetsperspektiv när det beträffande studentrekrytering. Och normer som riskerar att skapa ojämställda villkor ska kartläggas, och åtgärdsförslag ska tas fram.
Och i undervisningen så ska man också då följa upp genus- och jämställdhetsperspektiv i kvalitetssäkringsprocessen. Den delen kommer jag ju få ta del av då i dialogerna. Och förutsättningen för undervisande personal att jobba med det här, att man ska erbjuda kunskapsstöd. Så det här är taget i maj. Nu så pågår då en process för hur vi också ska kunna genomföra det här. Men jag tycker också det är ju viktigt det här att det är viktigt att lyfta utmaningar och problem. Men det är lika viktigt att komma ihåg allt som är bra här på SLU. Som student så har man en bra utbildning. Man har en bra anställningsbarhet och man har en fin studiemiljö. Och jag avslutar med två stycken bilder som är mina personliga tankar kring vad vi kanske behöver för att bli ännu bättre. SLU är ju som universitet inte så gammalt, 40 år, men det har ju en mycket, mycket äldre tradition ifrån de gamla högskolorna, Lantbrukshögskolan, Veterinärhögskolan och Skogshögskolan. Vi har mycket traditioner. Vi har djupa rötter. Vi har mycket att vara stolta över i vår historia. Men ibland tror jag att vi behöver också klippa en del rötter. Eller omforma dem. Så att de gamla traditionerna passar in i det nya Sverige och den nya världen. Att vi lämnar en del som inte längre är relevant. Och skapar nytt. Det vill säga att vi kan lyfta lite, släppa lite band och få till en riktig kreativ och konstruktiv utvecklingsanda. Bli lite mer förändringsbenägna. Och ta också, inte glömma att ha det här helikopterperspektivet. Och med det så är min tid ute tror jag, så att jag stoppar där. Kanske hinner få ta några frågor. Om det finns.